sitter här och kollar på listor. Egentligen hade jag, alltså jag vill ju ha mig i matsalen. Jag har inte kommit längre än att jag har provat färgprover på vägen. För att alltså, det snöar så mycket så jag vill inte ta bilen någonstans. Så det känns så himla jobbigt och bökigt. Och får jag iväg nu då kommer jag ändå bara komma tillbaka med färgprover. Och jag kommer ändå inte kunna måla någonting. Så jag sitter och letar lite inspiration istället. Och handlade på Decor. Det var därför vi beställde taklisterna och takrosetten och de här dörröverstickorna. Jag funderar på om jag ska hitta, för jag vill byta ut i matsalen, vill jag inte ha. Alltså taklisterna funkar ändå tycker jag, men det är som bara där uppe man kan göra någonting roligt, så kanske man skulle byta ut dem till något alltså, roligt. Nu börjar jag ju tycka att de här är lite tråkiga, jag trivs med dem fortfarande, men hela rummet är lite platt. Men jag tror det beror mycket på alltså, möblerna och alltså, vi har ju inte 100 000 att lägga på ett rum liksom, utan ja, så man får ta det lite som det kommer, men det är trist när man har en vision. Jo, nej men så jag funderar på om man ska hitta något, i alla fall runt dörrarna, dörrfoder. Kanske några fönsterfoder, det blir ju som att göra mig lite grann in då. Och sen hur jag nu ska göra med väggarna, eller ja, för att jag vill ju ha blått, jag får in blått. Och hitta lite inspirationsbilder och på de ena då är det liksom blå, alltså hög galulist och så blått runt dörrarna och så blått runt fönstren. Och på en annan då har de målat taket blått, vilket också är jättefint. Men ja, då ska man ju upp och måla taket. Alltså så jag vet inte vad jag ska göra. Jo, när man satt det är lite svårt det här. Det här skulle jag kunna. Men gud vad det plingar här. Gud. Mysigt pixie. Så har vi en början i alla fall. Och så kan vi kolla på. Vi kollar lite taklister ändå. Det finns ju många jättefina. Z108 ska tydligen vara ganska fint. Så om vi hittar den. Sen är ju matsalen ett ganska litet rum. Så det är ett ja, det är ganska litet helt enkelt. Så om vi hittar. Nej, det finns jättemånga. Vi googlar på den. Z108. En meter kostar 300 spänn. Men den är fin. Alltså matsalen vill jag ändå ska vara något lite extra. Vardagsrummet är så här, det är så stort rum liksom. Så det, jag tänker på att det kostar så jäkla mycket att göra om. Så man måste ändå göra någonting som man kan liksom bo i ett tag. Jag kan ju inte göra om varje år liksom. Men matsalen så här, ja det är lite mindre. Där är det liksom, det är lättare att måla om och så. Där kanske man kan satsa lite mer. Plus att här inne är man ju. Ja, alltså, jag vet inte. Och som inredare hade jag ju bara velat gå crazy. Massa färger och alltså så här. Men. Jag vet ju att jag ska bo i det här jättelänge. Så jag måste ju tänka långsiktigt på något sätt också. Även om det inte är så kul. Här är listan då som jag snackar om. Taklist Z108. Så vi hittar någon där. En ganska bra produktbild. Alltså den är ju mycket, den är ju stor men den är väldigt fin. Takrosett kanske vi vill ha. Ska vi se om vi hittar den som vi har just nu. Den har vi. Ser ut så där. Om det var den storleken eller om det var större storlek. Nu vart jag osäker. Ja, men jag ska fortsätta leka lite grann. Vad är det för någon som springer uppe på taket? Alltså klockan är, jag tror klockan är, ja alltså max 9. Han har varit ute. Ni ser ju tjockt det här med snö. Men han har först skottat hela gården med traktor. Alltså det har kommit så sjukt mycket snö. Snö i den där högen liksom. Den var inte där alls i typ förrgår.
Nu håller han på att skottar av taket. Jag tror inte att han äter frukost. Men ja, det är livet med gård. Nu behöver ju inte jag göra det där, men det finns annat på den här gården jag kan göra. Men ja, det blir ett riktigt jäkla träningspass det här. Jag går runt med lilla runda här och vattnar och titta. Kolla där. En liten dahlia grej. Det är bara en av fyra som den där har kommit upp. Men kul. Synd att jag inte riktigt kommer ihåg vilken jag la här. Men jag tror att det där är den här vitbeige. Aj, slog jag huvudet i lampan. Och här, jo precis, för här är någon lila. Och där, ja där är också en vit. Och här är en rosa. Nu glömde jag bort att vattna. Någonting som tär dem. Jag tror ändå att jag bestämt mig för att jag vill ha... Alltså det är det här som är problemet för mig. Jag ändrar mig hela tiden. Men jag har ändå varit inne på blått och sånt i... Ja men så har vi flyttat in här. Men jag som aldrig riktigt vet var den är eller hur. Men nu känner jag bara, nu gör vi det. Så jag ska se vad Johan tror. Men kanske om man skulle göra så här ändå. Att man målar taket i någon typ av ljusblå grön färg. Och så någon rolig list. Den där listan till exempel då. Z108. Och att man målar den i samma färg. Och så har man takrosett. Två stycken eventuellt då. Eftersom att vi har två lampor sådär. Och jag vill fortsätta två lampor så. I samma. Och sen kör man väggarna i den här färgen som jag har provat på. I någon varm vit färg. Något som liknar det här lite grann. Och sen det här är ju samma däröverstycke som vi har här. Om man skulle ha det eller inte. Alltså, vi ska fixa de där grejerna. Det liksom bara blir inte. Och sen kanske antingen bara enkla golvlister. Eller att man gör något sånt här fast man målar det i samma färg som väggen. Och då behåller man alltså allt runt dörrarna vitt. För jag tror ändå att det blir enklare att behålla dörrar och fönster och foder vita. För det är ganska mycket pill med att måla sånt. Och speciellt om jag skulle ändra mig. Då är det lättare att måla om taket. Tror jag själv i alla fall. Ja, men någonting sånt tror jag ändå att jag landar i just nu. Ska vi köra på dem här då? Smidigt ändå. Okej, okay, berätta vad du håller på med. Nej, men du säger vad jag vill göra i rummet. Mm, vad vill du göra? Det enda jag säger som gör det större är om att öppna dörren. Och då sa jag på en gång, okej, okay, är det något vi kan göra idag? Kicka in väggen. Det här, jag förstår, det här, ja. Det hade ju varit lite skönt. Då kan man ju, för då blir det ju också ett större allrum, att man kan sitta där och hänga. Men jag tror att man kan se. Jo, jag vet. Det är gjort allt fel ordning. Men, unga och dumma. Men man lär ju sig av sina misstag, sägs det. Så, det är väl det vi gör just nu. Mm. Det är ju en skjutdörr där i vägen, så det är bara planket. Det är ingenting med... Hela vägen typ till hit är ju planket. Så bara vi steppar upp ordentligt. Hur gör vi det då? Bra, vi vet inte saket, du vet. Nej, jag trodde du visste allt. Nej. Timmerstockarna går ju hela vägen, men den här stöder ju säkert en hel del. Den här ligger... Ja, jag vet inte. Det är det här också som är skillnaden. Jag hade ju bara tagit en såg och börjat såga. Ja, men du tänker också att då kan vi bara börja och så är vi färdiga ja. Nästa vecka. Ja. Ja, och vi gör det ordentligt. Nej, tar vi upp det här året, det får vi bygga en plats till. Två år till. Ja, säkert. Ja, du får väl klura lite på den då.
Men jag tror att det hade gjort mer för rummet än att sätta listor. Ja, också kanske för att det kommer in mer ljus, för det är jävligt mörkt här. Mm. Det är ju ett stort fönster, men det är aldrig sol på den där sidan. Ska vi vandra på huset? Mm. Lyser upp rör det. Det kan vi göra. Det är som det enklaste. Ja. Om vi rör på den vägen, då har vi bara sol på den halvan. Och så har vi eftermiddag sol på andra halvan. Ja, det är bra. Vi slipper måla om dörren. Jo, sant. Då har vi en dörr vi kan lägga någon annanstans kanske. Eller? Går den att använda som en vanlig så här sväng där? Också vänta, titta på en sak. Kan du visa vad jag har gjort? Alltid för att öppna den där dörren. Det, liksom, det tog mig på riktigt 2 år. Det var för några veckor sedan som Johan bara, vad gör du för något? Du tar så här. Du måste ju kanske visa vad du gjorde. Ja, så är jag ju lite kort och så höll jag på så här. Och Johan bara, hallå? Varför trycker du inte bara på knappen? Ja. Du ska inte visa hur mekanismen funkar. Nej, ja, jag tänker att folk vet. Mm. Den är ju ganska fin, så vi kan ju inte slänga den i alla fall. Nej, nej, det skulle vi verkligen inte göra. Men det är ju... Oj, var det någon själv? Färg som inte anpassar för spegeldörren. Mm. Det är ju språkigt fult. Man skulle ha haft något... Kom då, Pixie. Färg eller... Var du ensam? Din olja eller något. Oh, ja. Vi får flyga på den. Ja. Uff. Okej. Okay. Då har det gått en timme sen sist. Sen vi stod och funderade. Vad har vi kommit fram till? Att vi inte kan leva utan byggstek. Ja. Oh. Så vad ska vi göra? Ja, så går så jag inte. Någon kapa gips med. Ja. Så här en lördag kväll klockan. Ja, 20:07 är ju ändå det är 3 dags. Timmar innan. Så. Ja. Men ja, kul. Men kanske hos mamma och pappa. Då får jag säga något kaffe dit. Det kanske blir imorgon. Vi ser. Allt mitt smink är helt borta. Det har jag varit på ett tag. Vet ni vad vi har köpt idag? Vi har köpt 2 balkongstolar och ett bord från Åhléns som är beige, enkla i typ metall eller vad det är. Som har funnits i flera år och sen har de försvunnit och kommit tillbaka. Så jag som alltid varit inne på att köpa dem, men så hinner de alltid ta slut innan liksom säsongen börjar. Och nu bara, ja, nu är de här, vi är här, vi tar dem. Så då har vi köpt dem. Men de är ute så ni får se dem någon annan gång när vi lägger upp dem typ. Och 2 filtar som jag till en början ska ha här inne, men sen så är tanken att ha dem som ute, mysfilter typ. Stycken sådana här. Jag tror jag visat dem tidigare att jag sett dem på Åhléns. Nu var det halva priset på dem, så då går vi 2. Okej. Okay. Vad har jag sagt idag egentligen? Vi har varit... vi skulle bara egentligen få in till stan, fixa lite färgprover, käka lite mat. Men så är det en timme kvar tills affärerna stängde och bara, ja, man ska ju gå på stan lite snabbt. Sur det. Gjorde vi det, men här blir det färgprover. Där uppe ser det faktiskt väldigt bra ut. Kolla upp i taket. Ja. Ser inte det ganska bra ut? Ja. Ja, eller hur? Helt annat. Där. Nej. Där. Nej. Där. Nej, vänta, där. Skojar du? Nej. Va? Helt otroligt. Det är alltså den, fast... Jag tänkte det, att undrar om det ser annorlunda ut när man målar på i taket. Aj.
Och det där är ju precis den färg jag vill ha. Ja, jag ser det. Alltså typ grön, grå, blå. Ja. Ja. Vart inte det jättebra? Ja. Och där och där. Men det är ju vilken bakgrund man har. Där uppe är det ju vitt och här är det ju beige. Ja, det är en matt bakgrund. Det är jättematt där uppe i taket. Mm. Ja, det var faktiskt väldigt fint. Ska ju typ bara bestämma oss för den. Mm. Ja, nu kändes det ju så här, jaha, ska man ha ännu ljusare? Nej, men jag tycker att det ska vara lite mörkt. Mm. Men då är frågan om vi ska ha den där andra. Eller om man ska ta och måla något. Här och det var små och inte liksom normalt stora, så jag vet inte riktigt om jag får plats med något i dem ens. Men ja, det blev vad det blev. Mm. Okej, hörni, nu ska vi iväg till någon by utanför Boden och hämta ett sågverk som Johan har köpt. Prioriteringar och prioriteringar. Ingen soffa, ingen liten hundvalp, ingen resa. Sågverk. Mm. Ja, vi hoppas väl att den kommer till användning nu då, bara. Så nu får vi. About yesterday. Nej, men titta hur bra det går för den här. För det är bara att tänka att det går bra för. Jag tror det är nog säkert den här som mamma har planterat. De andra är liksom inget i. Ingenting. Ingenting. Den vet jag inte riktigt. Men ja. Men det är bra att det går bra för en. Kolla här vad fint solen lyser in. Okej, hörni, jag ska fort avsluta vloggen. Det är morgon. Och jag ska bara snabbt ut med Pixie. Vi var på långpromenad. Det är inte ens morgon, klockan 11. Vi börjar klockan 12. Så jag var på långpromenad med Pixie. Jag har målat naglarna och liksom tog det lugnt och lite sådär. Låtit dammsugan gå i alla jäkla rum. Ja. Men nu ska jag till jobbet, så tack så jättemycket för att ni har kollat och syns igen. Ja, kanske till veckan, kanske nästa helg, alltså nästa ledig helg. Någon gång efter påsk, eventuellt. Ha det så bra, hejdå!